Där är matchen igång också. Vi hälsar välkomna till Sjöaremossen den här fredagskvällen. Vill vända på, såklart. Nu har man ju också Mickelson i laget. Han är först i skytt. Mickelson drar till. Ja, den sitter, Mickelson. Det är svårt att se härifrån, men Mickelsons avslut sitter och då är han målskytt igen. Det är det sjätte målet. Sätt mycket av motornplan. Oj, fin lyftning här för Mickelson att göra 2-0. Han gör det också. Tvåmålsskytt i matchen. Sjunde. Där är såklart Jönsson. Bollen in. Och så kommer avslut. Och på returen. Och på returen gör man 2-1. På returen kommer reduceringen. Frillesås är med i matchen nu även målmässigt. Blev av med den nu först. Limatainen. Och då kan Klang sätta fart. Han lämnar över på Limatainen. Limatainen tar sig fram. Lyfter bara ut den. Och här kommer Klang. Klang testar och på returen är det jättenära. Isen. Alla kommer försöka försvara nu för att hålla fast i den poäng och de seger man har. Och så kommer det att avsluta på returen. Ja, precis på linjen så stoppas den där bollen. Framför honom står Klang. Bakom honom står Valtanen. Här kommer bollen in. Det blir Klang som nyper dit. Och det är nära. Och det är nära kvittering när Klang får möjligheten igen. Men utanför. Och då är det bara halv minut, en minut från de fyra tillagda här under tilläggstiden. Därmed så är det halv minuten kvar att spela. När Limatainen transporterar upp bollen. Och så får man fram passningen också. Här ute på högerkanten. Nu finns det jätteläge. Spel in. Och här kommer målet också. 2-2. Frillesås kvitterar. I absoluta slutskedet av matchen så håller Klang sig framme. Och 2-2. Och där är matchen slut också. Det blir lika. Det blir den första poängen för säsongen. Rättvik har säsongen 23-24 tagit poäng nu.